Så står vi här i salt miljö i Grebbestad nu. Hur långt har vi åkt nu då från Fjällbacka? Vi har väl åkt nästan till 10 kilometer. Ja, så det är faktiskt en ganska omfattande förflyttning. Ja, man kryper. Och regnet, det håller sig undan faktiskt. På stora glädje. Imorgon kommer ett nytt högtryck. Så det är dagens ska vara dåligt väder. Är det inte sämre än så här så kan vi väl acceptera det faktiskt. 16 grader om möjligt. Är det här dina drömmars Bohuslän då? Det här är väl Bohuslän lite som jag har föreställt mig det utifrån det jag har hört och sett lite med. Det du hört på byn? Ja, precis. Med vikar, fjordar, klippor, låga hus. Mm. Varmt trädda människor. Ja, det är trångt i alla fall i de här orterna. Man får oftast parkera på några specialparkeringar utanför stan. Nu ska du leta efter någonting som jag vet att du har lite svårt för. Ja, men jag gör en insats. Jag hänger med. Du kan vika ner och tänka dig tvinga i dig lite kaffe. Ja. Då gör vi det. Okay. Det luktar ändå blöta bräder här. Nu går vi in mot city.